framföra en serenad för blockflöjt och piano av den brittiske kompositören och blockflöjtisten John Turner. Turner utbildade sig ursprungligen inom juridik innan han kom på bättre tankar och var intresserad på musik istället. Han verkar inte ha ångrat sig, han är verksam än idag. Stycket vi ska framföra är skriven 1998 i form av tre satser. Och vi ska framföra alla tre.